Du vet jag grät så mycket när jag hörde. Jag menar inte att vara känslokall. Sen när blev vi båda så kvällen jag lämnade ute på festen i juni. Jag borde ha tagit tänker du på mig, saknar du de som vi var? Jag har tänkt på allt som varit och det som jag aldrig sa. Jag undrar vad du gör nu och jag hoppas att du mår bra. Jag har festat i en vecka, inte sovit på några dagar. Jag borde nog ha hållit dig närmare än vad jag någonsin har gjort. Nu så snurrar jag runt på din gata och jag får wifi. Alla våra minnen spökade ett tag, men nu har jag glömt. Nu så snurrar jag runt på din gata och du känns allting som en dröm. Jag har varit uppe i någon som varit så uppe i sig själv att jag tappade förståndet om och om igen. Jag har knarkat, jag har slagit, varit oärlig och stulit. Jag har sett någon jag älskar rätt i ögonen och ljugit. Jag har minst fyra vänner, de är alla kriminella. De har alla suttit inne, men för mig så är de snälla. Jag har folk som uppenbarligen vill se mig falla ner. För ibland när jag dricker ställer jag till mig problemet. Vill du testa mig? Varsågod, kom, försök och älska mig. Hämta dina vänner då, sen fråga vad de hört om mig. Alla här de pratar som att någon av dem känner mig, men ingen av dem vet ju vem jag är. Jag borde nog ha hållit dig närmare än vad jag någonsin har gjort. Nu så snurrar jag runt på din gata och jag får wifi vid din port. Alla våra minnen spökade ett tag, men nu har jag glömt. Nu så snurrar jag runt på din gata och du känns allting som en dröm. 1864 låg adressen där vi sågs. Vi levde i symbios och touchade lite psykos. Jag försöker andas in samma luft som var då, men känner bara kemikalierna blandade från igår. Svårt att vara stark utan någon vila och jag sover inget alls. För sömnen känns likadant som dagen när jag blir kall. Det är lätt att vara ett svin, men det är svårt att vara en man. Försöker så gott jag kan. 1864 låg adressen där vi sågs. Det var boxen med tre ap och ringen 1942. Höll jag dig för löst eller höll du mig för hårt? Fan, jag är inte längre någon du kommer komma åt. Jag undrar vad du tänker om vem jag blivit och vad jag gör. Du har bett mig att inte ringa, så jag är ledsen om jag stör. Det skulle aldrig blivit vi två, men jag drömmer om oss ibland. För det är för sent för oss två, men vi gav det aldrig en chans. Jag borde nog ha hållit dig närmare än vad jag någonsin har gjort. Nu så snurrar jag runt på din gata